på er! Hej alla! Nu ska vi vlogga lite, det blir musikvideoinspelning. Vi är och ska hälsa på hundarna nu, vi har inte sett dem på en och en halv vecka och vi saknar sönder dem. De är ju på ett hundhotell här. Ett väldigt fint hundhotell, jag är väldigt glad att vi har hittat det här så att de har det verkligen bra. Mm. Och nu är det bara några dagar kvar, sen ska vi få hämta hem dem och vårt schema börjar bli lugnare efter det. Ja faktiskt, jag känner mig mer lugn nu. Ja, så vår TV3-serien är avklarad så kommer schemat bli lugnare och jag längtar. Mm. Nu ska vi gå och träffa våra hundar. Nu vill jag träffa dem! Här inne är deras hotellrum. Det är ju finare än vårat sovrum hemma. Kattis! Det är vårt ju. Inte ens jag så här lyxiga hotellrum då. Va? Vilket lyx du har. Har ju bara ut. Ja, jag tror att Sanna vill lämna ut i bilen. Ja, vet du att jag ska åka igen? Ja. Jag tror att han vet att vi ska åka. Och en tv. Mm. Madicken. Oj, oj, oj. Gud vad törstig. Kollar du på Madicken? Men han skulle kunna bli jättemuskulös om man tränar upp honom. Absolut. Det är helt galet. Nej, det går inte. Det är så vi om några dagar. Mm. Och så kommer vi sakna dig. Om du har det gött här eller får du springa av dig lite. Såja, ut med dig. Ha kul i skogen då. Ja, ha så roligt nu tills här. Nu är hundarna borta och vi ska sitta här lite och lämna lite lukter. Mm. Så att de har lite när de kommer tillbaka sen. Nej men det känns som att de har det jättebra. Jag saknar dem så fruktansvärt mycket att jag skulle kunna tjuta. För nu har det gått så lång tid. Men nu är det så några dagar kvar. Mm. Innan vi får ta hem dem. Men man ser att de har det väldigt, väldigt bra här. De är väldigt glada. Alltså de är väldigt skeptiska mot människor. Men de älskar personalen här. Ja, det gör jag med. De är ju så jävla duktiga. Jag lärde mig massor om Batman som hund. Eller inte lärde mig, jag visste det där. Men det var skönt att få bekräftat. Ja, men exakt. Speciellt att Batman är en väldigt smart hund. Alla som säger att han inte är det, det är fel. Han är så smart så det är helt sjukt. Och han är så människa som förstår det. Han är som en människa i en hundkropp. Och jag hoppas att han kan lära upp Affe och bli samma. För Affe än är ju inte den hunden du har kontakt med så här. Men det är ju för att han är valp. För att han är valp, ja. Men det kommer komma med tiden. Mm. Så ja. Nu är de uppe i skogen i alla fall. Och de får ju inte se oss lämna för så de är jätteledsna. Så vi sitter här och doftar av oss lite i deras hotellrum. Jag ska lägga mig här. I sängen. Ja, så att buffer känner. Åh, jag också. Nu gnider vi in våran doft här. Nu kommer de komma tillbaka och känna sig jättetrygga här. Ja. Det tror jag grannen Alex inte var i alla fall. De var uppe att rök och sen kläderna. Okej. Nu tar vi och åker. Nej, nu åker vi vidare. Vi åker nu. Men då kanske jag känner att det är Alex lukt i alla fall. För att Alex, det finns ingen som luktar så mycket rök. Men Alex har ju faktiskt svart i det här hotellet. Den här bilen hade ju Riley innan. Och då är det ju mycket smuts i den. Nej, det är faktiskt Alex som har suttit där fram när han och Tobbe haft den. Så det är flaskor och vet gud inte vad här alltså. En gång låg det på riktigt en fimp här i, alltså det är helt sant, det är inget skämt alltså. Här har han då nötkräm och någon jävla korv. Sen, den här är då min i alla fall, min joggi. Och sen är den här dricker han ju jämt, den här jävla puckon. Det är faktiskt seriöst alltså viktigt att kasta i såna här alltså, för miljön den har vi bara en gång. Man vill inte bo på en jävla jordklot som ser ut som en jävla sophög sen om 10 år. 20 kanske. Nu ska vi kolla hur det ser ut, alltså Daniel här bak. Jaha. Mer. Nötter. Nej, det är min. Är det din? Nej, men vad fan Daniel, här är ju också helt fullt. Nej, alltså vad är ni jävla grisar alltså. Alltså det slutar ju aldrig. Tack Riley. Nej, men vad fan. Nej, men det slutar. Det är väl lite mer nu i alla fall. Nej, glasspapper. Glasspapper. Åh. Oh.
Daniel, det är väldigt taskigt när du står och hjälper. Nej, och nu rinner det ju på mig också. Fan! Alltså, seriöst. Där är fan det fint som låg i grejerna. Spistet alltså, de jävla grannarna alltså. Som ni såg där så rökte en hel del, och det är ju då grannen Alex hotellrum. Så vi får se om det står kvar ens när vi kommer fram. Sist brände han ju faktiskt ner i hela hotellet. Det ser ju inte lovande ut alltså. Nej, minst du när han askar i sängen och det börjar brinna. Ja. Oh. Hela pulversläcker i hela rummet alltså. Ja, det var ju katastrof. Galet. Nu undrar ni säkert varför jag har solglasögon på mig, det undrar jag faktiskt också. Men vi är utanför lägenheten, vi ska spela in musikvideon nu som vi har hyrt. Så nu tycker jag vi drar in och kollar, så häng på er. Nu är vi inne i lägenheten och det här ska då föreställa min dåliga tid i livet. Så det kommer inte vara så mycket mer än en liten tv, soffa, softboard, en matta. Sen har vi det otroligt väl inredda sovrummet här. Det var ungefär så här mitt sovrum såg ut. Kanske någon tavla på väggen också. Vi får se vad vi gör. Vi är inte riktigt färdiga. Men ja, det här ska vi se. Köket ser ungefär faktiskt likadant ut. Ni ska få se. Jag är ledsen för det. Jag ljög för det. Mitt kök ser absolut inte ut så här. Eller såg ut så här. För jag visste inte att alla grejer var upppackade här. Och shit i helvete. Hur så mycket grejer. Det är en del grejer alltså. Skyller på Riley. Mitt kök såg ut så här om du tar bort allt. Ja. Så att det är helt tomt. Mm. Och det bara är det där som typ satt fast i köket. Ja. Så jag åt på riktigt mat på fönsterbläcket ibland. Okay. Ibland åt jag där. Mm. Och så hade jag på riktigt en tallrik, en gaffel och en kniv som jag diskade efter varje gång i vatten. Nej! På riktigt. Vad gjorde du med de här? Den där hade jag inte ens. Nej, nej, jag tror inte de här rörarna. Jag tror inte ens min fläkt funkade. Och mikron funkade inte, vet jag. Men här är fullt med grejer, så då förstår ni, det här kommer bli en fet musikvideo. Det här har vi kostat på rejält. Ja, det finns mycket, det är roliga lampor kan jag säga. Är det det? De här är roliga. Vad händer för roliga? Kan du förklara på vilket sätt de är roliga? Ska vi se om jag skrattar här då? Ja, okej, nu ska vi se om de här är roliga. Ja. De här är roliga, de här kan man göra så här med. Oj, jag måste ha den som är hel. Får du ta med trasiga grejer? Nej, men det är de där sugproppar man ska ha. Ja. Och så kan man göra så här, att man fäller ut den här. Rally, även en raketkastare? Ja, den här kan man. Och sen så... Men var inte det här en lampa? Vad händer nu? Nej, vad fan var det? Vad händer nu då? Nej, bara... men sen kan man hänga saker i den här. Det är så... Man kan. Om man kan. Om man vill. Nu kan man inte det. Men man kan sen. Imorgon kommer vi... Vad ska man hänga då? Ja, lampor om man vill. Vad kan man hänga mer då? Tyg. Tyg? Ja. Något mer? Man kan inte hänga upp blommor. Såg att jag sköt iväg den här pluppen? Ja. Det var... Man kan skjuta med den. Ja, det var... Alla jävla stativ är livsfarliga alltså. Ja. Ska jag få gissa lite vad det är i tre olika av de här caserna? Yes. Vad tror vi att det är i den här? Det är inte... Kan det vara red? Nej. Här tror jag det är red kamera. Jag tror inte att du ens vet att den där är beställd, så det kommer vara svårt för dig att gissa. Jag tror att det har någonting med sladdvinder att göra. Helt fel. Det är... Ska jag säga. Du kommer inte komma in i det. Vad är det? Det är en monitor där. Ah, en stor monitor. Ja, en 17 tum. Så vi kan se hur det ser snyggt ut och grejer såhär. Brofist på den. Oh yeah. Den då? Den, ja. Gissa. Snabb gissning. Red kameran. Fel. Hazer. Cracker. Är den där i? Ja. Nej, det grejen är, det här är alltså den som gör så att det kommer rök. Och fast inte vanlig rök. Specialrök. Typ ja, som partiklar typ. Det här ser skumt ut. Kom och kolla här. Det här ser ut som en hemmagjord bomb på riktigt. Det här är ju någon stubingrej. Nej, den är inte den. Oh. Den här ska vi inte gå ut med på stan. Nej. För då? Tredje försöket då. Okej, sista casen. Då ska du få gissa... Okej, det kör vi inte en case. Du ska få gissa vad det är i den här. Utan att läsa. Det är en kontroll till ljuset. Helt fel. I det den här... stod ju för fan light control där. Ja, men du läste. Ja, men ja, det är ju för att kontrollera ljuset. Yes. För det är typ alldeles svart aluminiumfolie. Så det är inte så tekniskt. Men... Vad ska man göra? Det har man för att såhär, täcka kring lampor om man vill såhär, skärma av ljus och sådär. Det är skitdyrt. Det kostar typ såhär, 1200 spänn rullen. Wow. Ja, men det är bra.
Ja, det här är en nivå över vad jag är van vid saker man använder vid inspelning. Det är i alla fall säkert. Jag har inte använt svart aluminiumfolie till mina lampor. Det här är ju också en speciala lampa. Den här ska ju skapas ljus, solljus. Väldigt riktat ljus av den här. Exakt. Ja! Fan, du kan ju det. Jag drar då, för att du sköter ju det här själv. Hejdå. Nu är jag uppvärmd, då tar jag nästa. Vad tror du att det är i den här krisen? Ja, du gissar på Red Camera, för det måste ju vara någonstans. Det är inte här i. Nej, jag visste att det inte skulle vara det, för att det var för lätt om du hade sagt det. Ja. Så det är någonting annat. Gissa en gång till då. Jag vet inte om du vet. Är det den stora den här? Nej. Är det inte det? Nej. Sista gissningen. Känner igen caset jag är. Ja, vi har haft den ja. Tidigare. Vi hade den bland annat på paintball-klippet. Ont. Exakt. Det är smärta i den här. Det är 300 liter smärta i den här. Så att, är det rökmaskinen i den här? Nej. Nej, vi hade ingen rökmaskin. I den här så är det den stabiliseringsgimbalen. Är det. Den som gör att det blir stabil, hur man den springer. Den hade vi ju med oss. Ja. Ja, vi tog lite några få sådana klipp. Men den där kommer ju bli fet för den är ju så sjukt riktad alltså. Ja, den här har jag faktiskt aldrig använt förut. Så den har vi den där på riktigt måste du ju nästan kunna få en människa att brinna om du sätter den väldigt nära och väldigt riktad. Det måste ju bli som ett jävla förstoringsglas. Kan jag göra så här, tänker jag. Ja, nu ska jag rallya mig blind. Okej, okay, wait. Are you ready? Yes. 3, 2, 1, fire the cannon! Händer inget? Ah! Nej. Oh, jävlar, jo. Den är väldigt stark. Den var väldigt stark. Ja, för fan, lite du på mig. Den var Ah! Den är skitstark den här. Ja, den är ganska stark va? Nu tänkte jag visa vårt rum här, men det är jättedåligt ljus här inne, men det är så sjukt snyggt. Alltså det är typ 14 meter tak tänkte jag säga, men okej, det är inte. Det är väl kanske 3 meter ish, någonstans 4 kanske, och en superfin säng. Alltså det är så jävla lyxigt hotell. Jag har på riktigt aldrig varit på ett så här lyxigare på så här lyxigt hotell. Och jag tycker bara det är så jävla snyggt med liksom gardinerna, att allt är så maffigt liksom. Det är så här jag vill ha ett sovrum när jag bor i ett slott. Nu vet inte jag om jag kommer bo i ett slott, men ja. Sen har du badkar så jag ska bada hela jävla natten. Jag kommer sova i badkaret. Men jag tänkte att ni skulle få följa med och kolla lite trapporna och det där. För att det där är verkligen så här Titanic blandat med typ Beauty and the Beast och alltså, it's amazing. Kom. Här är då alla jäkla trappor och alltså man vill inte ens åka hissa. Okej, vi bor på första våningen så vi behöver inte åka hiss, men man vill inte, för man vill bara gå och bara känna på allting. Det är så jäkla lyxigt. Okej. Alltså det här har varit elithotell, jag fattar inte varför just det här är så fint. Så här vill jag ha hemmet. Kolla trapporna bara, alltså. Jag vill verkligen bo i ett slott när jag ser det här, alltså. Tänk om jag hade haft en klänning på mig och bara... Och nu är jag stövlar liksom. Man var snyggt. Men vet ni vad? Jag tänkte så här. Jocke är inte här nu, så jag tänkte att jag ska smygvisa lite rekvisita vad vi kommer ha med i musikvideon. Vad tjejerna ska ha. Kom. Här har vi hela musikvideoväskan. Fast vi har faktiskt ännu mer grejer. Vi har alltså verkligen shoppat loss på det här. För vi vet inte exakt hur vi ska ha det eller hur vi vill ha det. Så vi vill ha lite av varje typ. Men vi har t-shirtar. Och vi har jackor. Och här är faktiskt mina grejer som jag har också lagt till lite. För att jag tänkte att det här skulle passa. Grejen är att det ska se ut som att utspela sig på sommaren. Så att det ska vara väldigt så här somrigt klätt. Och man ska känna att när man ser den ska man tänka liksom att det är sommar. Så att det kommer förmodligen bli svinkallt. Här i Sundsvall är det verkligen minusgrader alltså. Så att vi får hoppas att det inte är jättekallt i lägenheten när vi ska vara i läget. Men här har vi massa lösögonfransar till tjejerna. En rekvisitaväska. Då tänker vi att vi kanske kan lägga den här någonstans. Och ser ut liksom som att tjejerna har haft med sig den. Vi har massa såna här halsband. Såna här, ni vet, chocker eller vad det heter. Jag vet inte.
Och skor, det här är mina skor, men jag tänker att vi har ännu mer skor. Men vi får se helt enkelt, vi måste, jag har liksom inte en outfit till tjej, eller en varsin outfit till tjejerna, utan jag kommer helt enkelt bara, ah, men den här kanske du har, och sen kanske du har den här också, och sen får vi se liksom vad de passar bäst i, eller vad de trivs bäst i. Men vi har helt enkelt, alltså, verkligen, verkligen shoppat loss. Det finns hur mycket som helst till tjejerna, så att, ja, de här valde Jocke, det här. Små strumpor med hundar på. Jag vet inte varför han har tagit dem. Men det här kommer bli bra alltså. Jag tror på den här musiken. Åh jävlar, den här var liten. Ja, jag tror på den här musiken i alla fall. Jag gör verkligen det. Jag är så jävla glad att han kommer spela in den här. För att jag... Alltså den här har vi lagt ner så mycket tid och allting på. Så att det här... Vi kan inte misslyckas känns som. Och tjejerna kommer vara så nervösa. Jag har en liten grupp som jag sitter och skriver med dem. Och de kan inte ens sova. Klockan är nu typ, jag vet inte, men det lär vara kanske 10-11. Och de kommer upp imorgon. Så vi kommer en dag tidigare. Och de är så nervösa. De bara, kan ni sova? Jag har inte packat än. Och, alltså, så himla söta. Vi är så jäkla många. Och jag tror vi kommer ha svinkul. Det här kommer verkligen bli en dag som vi bara kommer... Fan vad roligt. Och sen kommer ni följa med också. Så att vi ska spela in vloggar. Ni kommer få hälsa på tjejerna. Och sen Jocke, alltså. Det här kommer vara en. Han kommer liksom spela en känslig period i hans liv. Och jag vet inte om han kommer ta det bra. Om han liksom kommer typ tänka på livet när han mådde så dåligt. Liksom att han kommer tänka att han är i just den stunden. Det vore bra för typ kameran, men det vore inte bra för honom, för då mår han ju så dåligt i sig själv liksom. Men fan, alltså jag är så jävla taggad, så jag kommer förmodligen inte kunna sova i natt heller. Men just det, jag skulle sova i badkaret, så jag får göra det helt enkelt. Men nu ska jag kolla igenom de här lite. Tänka lite vem som ska ha vad. Jag har med mig en strykmaskin också, så att jag kan stryka kläderna ifall de blir typ skrynkliga. Och sen så ska... Vi helt enkelt försöka fixa ihop det här och träffa tjejerna imorgon. Och man får inte glömma hotellfruxen, det är fan det viktigaste alltså. Men tack så mycket för att ni följde med idag och fan, tumma upp alltså för att ni ska få följa med och kolla bakom kulisserna. Jag tror verkligen, alltså stenhårt på det här, nu har jag sagt det så många gånger, men jag tror verkligen stenhårt på det här. Men tack för att ni kollade, så ses vi i nästa video. Hejdå!